Ett fan, kan du ta med mig näs eller någonting? Det är... Ja, vänta, det är inte klart. Jag är inte klart. Så käkar du då? Det här tycker jag ser fett gott ut. Ja, det är, det är inte alls. Ta några gafflar. Jag är riktigt jävla hungrig också. Vad gör du här mitt kolvidrag? Där. Där kan jag måste stänga plattan. Har du en försäkring, Massa? Jag har den här för säkerhets skull. Va? Den här för att skölja av smaken. Fortfarande nöt! Hörru, vart är den svarta killen på den här då? Kommer du inte ihåg det? Var den svart eller vad? Ja, det var en... Hon tar bort det. Hämtar du bara en gaffel? Ja, men inte... Om du ska äta testiklar kan du lika gärna dela gaffel. Ja, det är fan sant. Vadå? Om man ska äta testiklar så kan vi lika gärna äta gaffel. Jag ska inte hälla lime på, det blir gott. Ja, fast jag vill smaka först utan lime. Så måste vi ta salt också. Salt, testiklar och sen... Vill ni smaka utan lime först eller? Lite stövigt. Helt okej alltså. För att få punkkula i alla fall. Jag ska börja äta det. Helt okej för att få punkkulesallad istället för kycklingsallad. Men bara, hur fan går du ner i vitsen? Jag bara, jag typ jävligt. Jag vill lägga den här som en syn. Det är inga kalorier i det. No carbs. Ja, fy fan. Ska jag ta en sån här håll käften bit? Mm. Jag äter ju en sån. Ja, men du tar små bitar, kolla det här. Jag är så jävla hungrig så jag tycker faktiskt det är helt okej. Okej, den där smakade pungen där. Ja, nu räcker faktiskt med pungkul. Nej. Jo. 1-0 fight. Jag sitter kvar här. Det är rå också tror jag. Det är det. Det stek tillräckligt bra, Massa. Jag kom in då. Nej, nu fan räcker med pumpen. Nej, det är fem hela bitar. Sluta ljud. Du väger fem gånger så mycket. Kom nu. Alltså det börjar bli lite äckligt. Måste jag känna. Alltså när man tänker på det. Om man inte tänker på det. Men även om... Ja, men då smakar du punkkula. Men grejen är, även alltså, om du tänker... Alltså, jag har ingen aning om punkkula smakar. Ja, exakt. Det var det jag tänkte. Även om man tänker på det, vad skulle du relatera till? Det är punk. Jag tänker på din håriga punk, och så tar jag den här i munnen, och så blir det bara... äckligt. Hellre punk i munnen än kuk i munnen. Eller? Alltså, jag tycker... båda två är ganska motbjudande. Nu vet jag vad det smakar. Fiskbullar. Nej, men du blir ännu mer äcklad. Fiskbullar. Samma konsistens. Samma konsistens. Exakt. Jag hellre en pung i munnen än en fiskbull i munnen. Det är det vidrigaste som har fisk. Fiskbullar. Det är okej. Så ni ser här. MMA nytt. Jag äter. Vad blir det? MMA nytt 7-1. Vadå 7-1? Vi har 7 bitar mer än dig. Det gjorde du inte alls. Vi hade inte ens 7 bitar. Var det ju? Så gav Sirman upp. 7-1, det blir 8 bitar. Spydde i handen för fan. 7-1, det blir 8 bitar. Förlåt. 8-0. Ska jag hälla vattnet från fårtestiklarna i salladen? Är det okej för dig? Nej. Som dressing. Du får en hundring. Ja, jag tycker det. Ja. Nej, alltså jag skulle lätt kunna göra det, men vad fan, för hunden känner mig billig bara. Jag känner mig billig. För lite pengar. Ja, det där är riktigt hårt käften shot. Kul om man bjuder någon på det, så vad var det där för någonting? Det var får till stickel saft. Sådär. Ni två som är när... Ge mig 500 så gör jag det. 500? Kolla hur mycket det är liter i glaset. Och, hade du varit här hade jag gett en 500. Hade du varit här hade jag gett en 500. Ge mig 500 då? Nej, hade du varit här hade jag gett en 500. Men vad får jag då? Så är det en 100 ring får du. Nej, då får Nisse vara... Nej, kom igen. Okej, vad får jag för att dricka det här då? Du får ett till poäng. I MMA nytt mot Fightplay kampan. Nej, då får du stå här och säga MMA nytt är bättre än Fightplay. Du får 20 kronor. Ja, men då vill jag att det där är med innan så de vet varför jag säger det. Ja, men det är med på. Okay. Jag dricker upp den här. Vänta, jag måste... Ja, vänta. Du måste säga det först. Jag dricker inte. Ja, men du kan säga det först innan du... Du raderar ju. Nej, men jag vet inte hur man raderar. Ja, men jag kan radera åt dig. Ja, men vänta, håll upp den där jäveln. Syns det? Vänta en till.
Alltså du är så äcklig. Nej, jag lovar att jag säger om du dricker det. Annars du kommer fylla till det. Jag lovar att jag det värsta är att han gör det här varje helg. Han dricker såna varje helg. Ja, alltså, jag lovar att jag dricker. Nu kör. Ska jag säga det nu? Ja. Kolla in kameran och säg. Ja, men då får, du måste dricka direkt så att det där kommer med. Annars kommer jag få tokstryk. Hörru, så, när han är klar, då vänder du bara kameran hit och så dricker jag upp. Okej. Om Mastak dricker upp får testikel saften så är MMA-nytt bättre än Fightplay. Alltså, wow. Det är så äckligt! Äcklig. Stopp den här, alltså, vad fan? Fy fan, kolla, alltså fy fan vad äckligt. Här är tungan. Vad tror du? Han är utanför. Gör den. Vad var det? Det var till två... Tele 2 fåret. Ja. Inte det man har sett det. Vi var i Skärholm. Ja, du får berätta. Vi var i Skärholmen. Ja, du berätta. Jag sparkade i huvudet, men var inte resten. Vi var i Skärholmen. Tele 2 fåret eller lammet kom och idrade med oss. Våran MMA fighter Silvan här. Han fick nog och sparkade av huvudet på. Så han vidrar den här tungan ut. Han blev sig tunga. Han blev sig tunga. Det är Frank. Så heter. Ja, det är Frank. Nej, det är Frank. Hämta Frank? Ja. Alltså, han borde borsta tänderna också på honom. Kolla på hans tänder. Hämta tandborsten då. Sådär. Kanske för liten kastrull. Ja. Är det här en högre? Jag tar den här. Vi håller det. Kan du öppna munnen? Varför vill du kyssa? Jag vet inte vad jag skulle säga. Jag bara säger stunga. Får jag hångla? Här, hörru, vänta. Är det lammtunga? Kom, kolla då! Vad heter det här? Mastak, vad heter det? Baklava. Det är ju turkisk bakelse. Okej. Låt dem vara det. Så ser det ut. Så det ser det ut. Ögat har... Jag vet inte vad fan är det med ögat. Det är typ... Den har blivit lite svullen. Den har fått några smällar. Mm. Ja. Han var jävligt kaxig igår. Silvan kunde inte låta bli. Vi sa det här till i tvåfåret. Det är Frank. Han kommer att idra oss bara utan anledning. Utan att köra en huvudspark på honom. Frankie. Roligt att han dog med tungan så här. Det är bra till två reklam. Billigare än så här blir det inte. Men du, hur fan delar man på det här? Vi är tre stycken nu. Jag måste bara ta ut den. Akkurat, tungan hänger fortfarande ut så här. Det är en kaxig jävel. Men jag har... Oh, fy fan alltså. Så. Att jag kan ställa den upp så ni tittar. Som inte har lite, som inte har det här med. Kolla, det jo, jag ska bara... Först måste man göra rent skallen. Rent? Ja. Kan inte äta den. Jag måste ju... Så. Det här är traditionell persisk frukost. Ja, fast klockan är 3. Mm. 4. Ja. Ja. Men vadå? Hur ska du rengöra den här då? Jag visar dig. Vi kan börja med att ta bort den här också så den inte... Det är buljongen då som ska ta vara det. Jo. Du får lugna dig lite. Vad heter du? Frank. Franke! Franke boy! Vad känner du tunga? Okej, då börjar vi då. Jag lägger ner. Alltså, jag tror det här är faktiskt gott. Skallen så. Ska vi äta? Nej, vi gör rent först och sen käkar vi. Ja. Ah, dude. Man kan lika gärna äta människa om man har vattnet det här, tycker jag. Här är ögat. Det är dodol. Syns det? Jag kan vända. Men ska du äta ögat? Nej, jag ska göra rent först. Vi gör rent hela skallen, sen äter vi. Jag ska ta ut pupillen. Här är lite. Mm. Det var allt. Det var först ögat. Okej. Okay. Nu kan man äta det egentligen. Varför kommer du inte äta pupillen? Den är hård. Okej. Okay. Andra ögat. Fan, hade den inte varit varm kunde vi lekt med den lite.
Lek med den lite. Oh. Lagt den på sitt eget ögon. Så. Tar vi bort lite ansiktskött. Som det fint heter. Men vi ska inte äta det. Jo. Ja, bra. Alltså ta bort. Så vi kan äta det. Jag vill smaka redan nu. Jag smakar den vita. Mm. Filmen är Sivan. Det här är, det är gott. Alltså. Ja, det här är delikatess. Mm. Ja, men det smakar som lamm liksom. Mm. Mm. Oj, så där är ju lamm. Det där kan vi klippa bort. Så det var typ ena sidan. Än så länge. Så vänder vi på stackars Frank. Mm. Frankeboy. Det går inget bra här. Det går inget bra för Frankeboy. Hoppas ni tittare inte hatar oss efter det här. Och tycker att vi är äckliga. Det här är jävligt gott. Det här är Sirvans idé. Så om ni tycker att någon är äcklig, då är det Sirvan. Ja, sluta. Sätter all skuld på Sirvan. Mastag åt rå pungkula igår. Ja, det gjorde det. Hörru, fan, det var första gången jag hittade sån här skalle med så här mycket kött. Har du mycket kött? Ja, faktiskt. Det är bra. Ja, det är... Det är schysst. Tog bra fårskalle. Ja, det var du som valde den. Ja. Tänkte den här skallen ser bra ut. Du har, vad heter det, sinne för det här. Vilket land var du ifrån? För er som inte... Det var Frank, han hade gått upp i vikt. Fuck! Fan vad din, den där, vad fan heter det? Smället. Det var pjum. Ta allting bara. Vi kan ju rensa skallen där. Ja, man ska inte äta det. Nej, alltså nej. Det... Det finns en del som man inte ska göra. Ja. Vad händer om man äter det då? Nej, inte att man äter det, utan det ser vidrigt ut bara. Okej. Okay. Helst vill man inte ha det i samma tallrik. Tänderna typ. Du kan smaka på tänderna, det är lite knaprig faktiskt. Mm, prova. Mm. Doppar det i majonnäs. Mm, doppar det i majonnäs, det är skitbra. Sådär. Nu är typ hela skallen klar. Så nu kommer hjärnan. Yes. Ja, det äter man också alltså. Hjärnan är det fan av de fetaste. Det är det alltså? Ja, det är så jävla gott. Jävla osmortlan. Där kom den. Alla. Åh. Frank. Vad är det du gör här nu? Mastak? Skalar Sirvans tunga. Ah. Hade Frank i så många tungor? Eller det där var ju släktingen? Ja, det var syrran, morsan. Franks polare. Ja, ah, för hela familjen alltså. Ja, Sirvan han gick... han löpte amok igår. Frank var skyldig med pengar. Han lovade Sirvan en, vad heter det, sponsortelefon. Jag hade sålt ett grammottan på Stureplan, vägrade betala. Så du tog inte bara Frankeboy, du tog hela familjen. Hela familjen för... Men så rullar. Så nästa gång då vet han. Eller han, de andra då som har hört. Då vet han. de som går på det här programmet, de vet. Jag kanske borde sluta inte. Spela tv-spel med det. Ja, jag har ringt till familjen, jag vet vart du bor. Och i din port har ingenting förändrats utom just på din. För bredvid ditt namn står ett namn till.